Vi kör. Hej, jag ser att alla nästan har satt sig. Och nu skyndar de sista att sätta sig. Hej, välkomna. Bio Rio, som då representeras av mig just nu, och Cinemafrika hälsar alla välkomna. Jag tycker att det är en imponerande full salong för en arrangemang som bestämdes för ungefär en vecka sedan. Jag heter Sofie Lagergren och jag representerar som sagt Bio Rio just nu och den personal som står bakom hela arrangemanget. Som sagt, för drygt en vecka sedan så skulle vi visa för första gången filmen Liten skär. Det var inte så mycket mer med det. Vi hade inte sett filmen, men det började gå ett rykte i personalen om att det fanns biografer som skulle vägra visa den. Och det var några i personalen som inte ville visa den. Och vi var bara så här, vad är det som händer? Så. Som när saker kommer upp tytan väldigt plötsligt. Och samtidigt är det här ett ämne som inte är nytt. Men vi stod ändå där med de här starka reaktionerna och skulle på mindre än 24 timmar besluta om vi skulle lägga ner. Och med allt vad det som innebar att förankra det uppåt i ledningen, mot sidan i ledningen, neråt, åt alla håll. Och vi kunde inte riktigt ta det beslutet. Dels på grund av tidsbrist och dels på grund av någon slags osynlig kunskapsbrist som jag bara kände så här. Jag känner att det finns massor i det här som gör att jag vill. Men vad ska jag säga? Hur ska jag säga det? Och då kände jag, nej men vi är tydligen inte klara med det här samtalet. Utan vi behöver tydligen prata lite till. Och jag är säker på att jag inte är den enda som representerar en kulturinstitution. Där man helt plötsligt upptäcker att man inte riktigt vet hur man ska sätta ner fötterna. För att man kan känna att det är rätt. Och ändå inte riktigt ha argumenten. Så då tänkte vi, okej, vi tar ett samtal till. Och vi beklagar att det finns vissa som är besvikna på att vi visade filmen. Men ändå ville ha ett samtal. Att vi inte riktigt tog det statementet. Men det är därför vi sitter idag här idag. För att kanske lättare kunna göra så nästa gång. Därför kontaktade vi Victoria Cabeza. Och bad henne hjälpa oss att sätta ihop en panel. Det har hon gjort med en helt fantastisk, imponerande kraft och energi. Ska bara se vad jag är här i mina kladdiga papper. Som sagt var, på denna korta tid så har hon dragit ihop en helt fantastisk panel som jag är jätteglad att ha här idag. Hon kom för att presentera dem själv. Men jag presenterar Victoria. Jag kan bara säga att vår ambition är att i samarbete med ABF ordna några samtal till. Hur de samtalen ser ut, vilka de riktar sig till och vad vi kommer säga där. Det kan hända att dagens samtal blir den språngbrädan. Personligen skulle jag vilja bjuda in alla kulturinstitutioner i Sverige och ha ett samtal om det här. Men hur som helst, här kommer Victoria Cabeza. Och hon får ta diskussionen, samtalet och inledningen vidare. Hej och välkomna alla till det här samtalet idag. Som ska handla om symbolisk rasism och stereotypa nidbilder av svarta människor. Och efter en rad händelser den senaste tiden, såsom slavaktionen i Lund, som ni säkert har läst om i tidningarna. Det var en stor debatt om den här händelsen. Hotten Tåten på Moderna museet. Tintin-debatten. Och nu Liten skär och de små bråkiga. Så finns det ett stort behov av att fördjupa diskussionerna kring hur svarta människor representeras i det offentliga rummet. Gemensamt för dessa händelser är att de har satt igång en kritik mot koloniala, rasistiska och nedvärderande representationer av svarta människor i det svenska samhället. Problemet är att istället för att bemöta den här kritiken och protesterna så har det uppstått en mediestorm där majoritetssamhällets röster huvudsakligen
representerade av vita män i privilegierade ställningar, har velat förlöjliga, avfärda kritiken som obefogad och ett hot mot yttrandefriheten. Syftet med diskussionen idag är att fördjupa diskussionen och inte låta mediedebatterna sätta ramen för våra diskussioner kring frågor om representation av icke-vita människor. Vi måste kunna skapa ett utrymme för dialog och för förståelse för dessa frågor. Vi är i stort behov av de här diskussionerna, inte bara för våra egna skull, men för våra barns skull. Och vi måste kunna ta ansvar för vad som sker och förstå för att kunna agera. Så att vi kan skapa det goda samhället där alla är inkluderade på lika villkor. Den här diskussionen ska också ses som ett steg mot en normkritisk granskning av vithet som är strukturerad maktordningen och som jag sett är väldigt, väldigt stark i Sverige. Det är dags att blicken nu vänds från de som man skämtar om, viftar bort som överkänsliga, förlöjligar och avhumaniserar, till att börja granska hur vithet ständigt reproduceras och normaliseras. Det är dags att inse att den rationella, allvetande, moraliska vita blicken måste ta sig en kritisk granskning när det gäller hur man framställer icke-vita personer och i synnerhet svarta människor. För det är det som diskussionen ska handla om här idag. Och innan vi börjar med samtalet idag så kommer vi först få se ett klipp ur filmen Liten skär och de små bråkiga. Efter det så kommer vi ha en presentation av hur stereotypa nidbilder av svarta har framställts i olika medier. Och ge er ett sammanhang där ni kan sätta in den här diskussionen. Därefter kommer vi ha vår panel och vi kommer ha en diskussion mellan panelen här. Och vi har en person som kommer vara via Skype. Och vi kommer ha en diskussion i cirka 40 minuter. Och efter det så kommer vi bjuda in publiken att kunna ställa frågor. Så att det gäller för er att anteckna flitigt under diskussionerna och ställ så många frågor som möjligt. För det här är chansen nu att ställa de frågorna som ni diskuterar bakom stängda dörrar. Det är dags ut med dem nu. Nu låt oss öppna upp för en dialog. Och nu så ska jag presentera vår panel. Jag börjar med mig själv då, Victoria Cavesa. Jag kommer vara moderator för det här samtalet. Och jag är forskare inom genus och rasism och diskriminering. Så har vi Kitimba Saboni här, som är talesperson för Afrosvenskarnas riksförbund. Och så har vi Elisabette. Hon kommer tala på engelska så att hon får gärna presentera sig. Yeah, my name is Elisabeth and I am a master student at Södertörn Högskola. I'm specializing in Black Muslim women and performing arts in Europe. Eftersom Elisabette fick också prata så kan jag låta Kitimba säga några ord om sig själv. Hej allesammans, jag heter Kitimba Saboni och jag är talesperson för Afrosvenskarnas riksförbund. Hej, Michael McEachran heter jag och jag är forskare, fil.dr. i filosofi och redaktör för en bok som kommer ut tidigt i vår som ni ska hålla utkik efter. Heter Afro-Nordic Landscapes, Equality and Race in Northern Europe. Hej, jag heter Ella Nyman och jag är skådespelare och regissör. Och sen har vi då Josette som är ordförande för Cinema Africa som kommer vara med oss via Skype här idag. Och bara en till sak att ni kanske undrar varför vi har en hel afrosvensk panel. Jag har fått lite kommentarer om det. Och vi har bestämt att ha en hel afrosvensk panel för att det är viktigt att skapa utrymme för svarta röster i den här debatten. Och
Vi tror att i och med att det offentliga är så pass strukturerat att marginaliserade röster har svårt att komma fram, så måste vi själva skapa det här utrymmet. Och därför har vi då svarta röster här i panelen. Men givetvis så är det här en gemensam fråga. Det är inte bara svartas fråga, det här är en gemensam fråga. Så, då ska vi inleda med filmen Lilla Skär och de små bråkiga. Och anledningen till varför vi gör det är för att det har uppstått väldigt mycket kritik kring figuren Lilla Hjärtat, som då ska representera en svart flicka. Och kritiken har varit att den här figuren Lilla Hjärtat är framställd som en blackface-karikatur och reproducerar stereotypa nidbilder av svarta. Och det är viktigt att kunna diskutera det här, och därför, i och med att den här filmen nu går på bio, så är det en bra utgångspunkt för oss. Och vi kommer visa ett kort klipp från den här filmen. Varsågoda. Gympakläder. Då vill jag ha gympafröken. Ni ska göra som jag säger. Det blir kul. Alla brokiga, res er upp. Och ni också, alla barn och vuxna i publiken. Ställ på golvet framför skolorna. Jo. Ja, det här var bara ett kort klipp från filmen. Innan vi diskuterar det vi har sett här uppe i panelen, och innan vi går in då på en diskussion där vi kan sätta det här som vi har sett i ett sammanhang, så måste vi på något sätt också få något sorts ramverk kring hur liknande stereotypa nidbilder av svarta har framställts. Och då har vi Michael här som kommer ha en PowerPoint-presentation för oss. Och det tar lite tid. Under tiden kan jag berätta att den här filmen, som ni ser, det är en barnfilm som riktar sig till barn mellan 2 och 5 år. Och har visats på flera biografer runt om i Sverige. Till exempel biograf Folkets Bio i Lund valde att inte visa filmen. Med motiveringen att de tyckte att det var en reproduktion av stereotypa nidbilder av svarta, och de tyckte inte att det var passande att visa den. Och som vi hörde från Sofie innan, så har ju Bio Rio visat filmen, samtidigt som de ändå, det har varit en ganska ambivalent hållning till det, som jag har förstått. Så att den här diskussionen är ett sätt att kunna landa i detta och förstå vad det är som pågår. För att den här diskussionen har ju saknats helt och hållet i Sverige. Vi har ju inte haft den typ av diskussioner. Så att någonstans så är det bra att Stina Wilséns film på något sätt kan vara en utgångspunkt för oss, speciellt när det riktar sig till barn. Hur stereotypa nidbilder av svarta faktiskt florerar fortfarande i vårt samhälle och varför de reproduceras. Så att Michael, varsågod. Okej, gott folk. Det här blir lite improviserat. Jag hoppas att det ska gå bra. Det här tycker jag är rätt så mitt i prick. Det var en Facebook-vän som lade upp det här på Facebook. Och vi börjar se ett mönster nu, kan man väl lugnt säga, med sådana här incidenter. Och både vad gäller sådana här uttryck som verkar vara rätt normaliserade, så att säga. Rätt normala, eller folk verkar uppfatta dem som normala. Och
Sedan växte protester och protesterna avfärdas allt som oftast. Inte nog med det, utan såna här uttryck ses ofta som ett uttryck för antirasism, som till exempel då den här filmen med den här figuren Lilla Hjärtat, som är direkt tagen ur en rasistisk repertoar av framställning av svarta. Och sen så den här tårtan förstås, som flera av oss här på panelen var väldigt engagerade i debatten efteråt. Ja, som ni själv vet, en svensk kulturminister skär genitalierna av en tårta föreställande en grov rasistisk karikatyr av en afrikansk kvinna, för att sedan skrattandes mata kvinna med hennes egna genitalier framför en tillika skrattandes vit publik, och så kallas detta av kulturministern själv och många andra för ett uttryck för antirasism och yttrandefrihet, vilket var temat på Moderna Museet den dagen. Och sådana här företeelser händer ofta, alltså bara de senaste året så har det ju hänt minst fyra stycken, eller senaste året och ett halvt, minst fyra stycken stora sådana här händelser. Första var väl slavauktionen i Lund, som ni säkert känner till, när några lundastudenter klädde ut sig till slavar genom att måla sig själv vita och klä sig i kedjor, och så hade de en slavdrivare som ställde dem på ett auktionsblock. Och sen så resten av kvällen under den här festen så fick man lov att sätta bud på de här slavarna. Och återigen så väcktes det då protester, bland annat då Momodou Jallow, som anmälde det här som hets mot folkgrupp, men väldigt liten förståelse för de här protesterna. Återigen som om att detta var någonting som inte är uppseendeväckande och ganska normalt. Så att hur ska vi då förstå det här mönstret? För att det är ett mönster. Och ja, det finns ju olika sätt att förstå det här på. Och ett sätt att förstå det här på är följande. Detta är ett citat ur Olof Palme, ett jultal som Olof Palme höll 1965, jag tror att det var dagen innan julafton, och det var ett radiotal, och talet handlade om den ökande främlingsfientligheten i Sverige. Detta var alltså 1965, och hur invandringen till Sverige då gav upphov till ökade spänningar och så. Så att han höll ett helt jultal på radio om det här. Och det här citatet, som ni säkert känner till, blev väl rätt känt med anledning av Latin Kings sampling av det här jultalet och just det här citatet på deras album Välkommen till förorten från 2000. Och vad Palme ville göra med det här citatet här, det var att han ville peka på en svensk självbild. Och det är en självbild av Sverige som omhuldande av demokratiska och mänskliga rättigheter, demokratiska värderingar, internationalism och så vidare, och antirasism förstås då. Och ja, han menade att så riktigt så här enkelt
är det kanske inte. Men alltså den här självbilden, den spelar en rätt framträdande roll och också en väldigt viktig, tror jag, och många med mig förstås, väldigt viktig är att förstå det här då. Men alltså det är ju inte utan fog. Den här självbilden har ju visst fog för sig. Och till exempel enligt Migrant Integration Policy Index från 2011 så har Sverige världens mest invandrarvänliga lagstiftning. Och enligt 2011 en annan rapport som heter Commitment to Development Index så har Sverige den vänligaste politiken bland rika länder gentemot fattiga länder. Och Sverige tar emot fler flyktingar per capita än något annat europeiskt land. Sverige stod för mer än halva ANCs finansiering under många år och så vidare. Men, och detta är ett stort men då, som Palme också säger det här talet då. Nu säger jag inte hela här, men internationalism som ideal. Nej. Internationalism som ideal och... Aha. Ja, okej. Men poängen med det här citatet, nu kan jag inte läsa det, jag kommer inte ihåg det ordagrant utan till. Men förlåt. Jaså. Det är bra. Tack så bra. Internationalism i vår vardag en annan. Men det där i vardagen vi kan visa om idealen är en levande historia. Alltså all den här internationalism, den här omhuldande av mänskliga rättigheter och så vidare, den sätts på prov i den svenska vardagen och i hur mångfald hanteras i Sverige. Och detta att man har nästan hela världen inom landets gränser. Och nu ska jag berätta en stor hemlighet för er. Och ni måste lova att hålla den här hemligheten för er själva. Så att, för att som ni vet så som ledaren sa i Sydsvenskan häromdagen så råder det en ny kränkhetskultur. Så att folk kan bli kränkta om ni delar med er av den här hemligheten. Och hemligheten är, eller det är flera stycken, detta är första. Rasismen, jag ska viska lite kanske. Rasismen är ett problem i Sverige. Och de som drabbas mest av rasism i Sverige är svarta och romer. Och det är välbelagt. Det är välbelagt. Detta är första hemligheten. Vill ni höra fler hemligheter? Okej. Andra hemligheten är att vad gäller diskriminering på arbets- och bostadsmarknaden så är ras en mer omfattande diskrimineringsgrund än kön, etnicitet och religion. Alltså ras, huruvida personer är eller uppfattas som vita eller inte är mer betydande för ens framgång som arbetssökande och som bostadssökande än om man är muslim eller inte, är grek eller inte och så vidare. Eller om man är man eller kvinna. Det är en annan hemlighet. Jag har flera, men vi kan vänta med dem för att jag egentligen har bara 10 minuter på mig. Och nu springer tiden iväg här.
Okej, den här filmen alltså. Och den här figuren, Lilla hjärtat. Som, om ni ser på den här bilden, jag och Victoria såg den här filmen igår. Och vi var ju förstås allt annat än övertygade om den här filmen som varandes antirasistisk. Och Victoria ska säga mer om våra intryck sen. Men om man tittar bara på den här bilden så är den ju också rätt talande i att där är två stycken minst som ser ut som djur, och det är den här prickiga Bosse. Han är kanin, alltså i filmen är en kanin uttryckligen. Och den här andra Rutig som jag har hört vissa säga han är ett utklätt barn. Det är en tolkningsfråga alltså. Jag tycker att han ser ut som en räv. Och sen så Lilla Skär, som jag och Victoria, vi undrade igår om Lilla Skär är en kanin med rosa öron eller om det är en rosett. Vi var inte säkra, men vi körde på rosetten. Och då Lilla Hjärtat, som är den enda figuren som klart och tydligt är en stereotyp representation av ras i det här fallet. Och som många har påtalat, och mycket riktigt, detta är en bild, och detta har Stina Wirsén, efter vad jag har förstått, själv erkänt, att detta är en framställning som är direkt tagen ur en rasistisk repertoar, en rasistisk historia. Tintin i Kongo. Här samma sak. Detta är en bok som otvivelaktigt är rasistisk i sina framställningar. Det tyckte man under samtiden. Det tycker man än idag. Den förbjuds på många håll runt om i världen. Bland annat i USA så finns den inte med i bibliotek till exempel. På vissa bokhandlar så finns den inte med på barnavdelningarna utan bara i vuxenavdelningarna och så vidare. Här i Sverige, man säger att den här boken inte är lämplig som barnlitteratur. Den borde inte finnas med på en barnavdelning. Och det är väl inte konstigare än att man funderar över vilken slags litteratur som ska finnas på en barnavdelning. Vilken slags litteratur barn ska få läsa. Alla mogna, ansvarsfulla vuxna funderar på det här. Och då bestämmer man sig för att den här boken ska lyftas bort från barnavdelningen på Kulturhuset. Och andra Tintinböcker. Och då så skapar det här ett ramaskri om att det rör sig om ett hot mot yttrandefriheten, censur och så vidare, istället för att så att säga diskutera sakfrågan, om man så vill. Det här med rasism, stereotyper och humor, om man ser på rasismens historia så har humoristiska framställningar av icke-vita personer varit en intim del av rasismens historia. Har varit rent av en central del av rasismens historia. Och det här att framställa icke-vita personer på sätt som är nedsättande på olika sätt, som väcker åtlöje, som får icke-vita personer att framstå som bristande på olika sätt. Detta är en central del av rasismens historia. Alltifrån antropologiböcker, bilder i reselitteratur och sen så barnlitteratur och så vidare. Och Sverige har givetvis varit en del av den här historien förstås.
Och den här historien har i allra högsta grad präglat Sverige och svenska framställningar. Bara illustrerad vetenskap nu. Om ni såg det här numret senast eller näst senaste numret som handlade om bildarkiv, ett bildarkiv eller vad var det? Statens rasbiologiska instituts bildarkiv. Okej, jag måste snabba mig här. Okej, så att detta är Carl von Linné då, och som var den första, den här svensken då, som grundade den moderna biologin med sitt klassifikationssystem, och som också var den första att komma upp med en uttalat rasbiologisk klassifikation av mänskligheten som vi känner mycket väl igen. Och detta är en exempel på ett sån här rasistisk framställning. Detta är en affisch som spreds under i Nazi-Tyskland för att propagera mot jazzmusiken då, som var väldigt populär under den här tiden, och nazisterna ville ju att tyskarna inte skulle lyssna på den här degenerativa svarta musiken då, den här figuren har också en Davidstjärna här, så att ni förstår associationen här. Blackface-traditionen förstås, den känner ni alla redan till, och rasistisk humor för barn i Sverige, Tintin i Kongo, Min skattkammare, en mycket populär serie, en barnbokserie som började ges ut 1947, oerhört populär alltså, och har ni säkert stött till, och era föräldrar, om de nu är svenska, har med stor sannolikhet läst de här böckerna, och i de här böckerna så finner man till exempel det här om Kalle Neger. Jag behöver inte läsa upp det, ni kan läsa själv. Ja, ska jag läsa det? Kalle är en negerkung ifrån Kongolanden, båge, pil och giftig pung, assegai i handen. Han är en neger sen igår, då vi brände stubbar, det blev färg för flera år, åt små negergubbar. Eller den här, samma bok. Lilla svarta sambo. Det var en gång en liten niggerpojke som hette Lilla svarta sambo, och hans mamma hette Svarta Mumbo, och hans pappa hette Svarta Jumbo. Eller kära gamla Pippi Långstrump, negerprinsessan som hon kallar sig för här, vars pappa är negerkungen och så vidare. Sånt här, förlåt, ska jag läsa vad det står? Okay. Nu kan jag inte läsa hela här, men negerprinsessa, tänk bara, och så står det någonting annat här. Jag ska ha en egen neger som blankar mig med skokräm, eller vad ska jag säga, ja. Skokräm och hela kroppen, så att jag blir lika svart som de andra negerbarna och så vidare. Ni känner säkert till det här Svarta sambo, en svensk barnbok. Det finns hur många sådana här exempel som helst. Det här är ett spel för glada barn, små negerbarn. Och här ser vi Lilla hjärtat och har väldigt snarlika figurer, om man säger så. Det här är Gollywog-figurer. Hon är ännu mer lik så här Piccanini-figurer som den här. USA 1932 eller Sverige 2012. Svårt att veta. Rasistisk humor för vuxna. Ja, det här behöver jag inte säga någonting om. Mycket, mycket roligt. Skratt, skratt. Den här serien som var inte så länge sedan i Dagens Nyheter. Titta på sista rutan.
Dagens Nyheter bad om ursäkt dagen efter. Ja. Sista rutan här. Kära fadderbarn, får jag kalla dig Paul. Och så den här bilden med den här figuren med ett ben i håret. Det där med benet i håret till exempel är ju en rätt vanlig form. Och dagen efter så har DN tar ansvar för det här och ber om ursäkt för att den innehöll rasistiska stereotyper som inte hör hemma i DN. Och det finns många såna här exempel runt om i Europa. Det här är Svarte Piet i Holland. Runt vid jultid varje år så finns såna här figurer. Är då väldigt populära och de finns då som gollywog-dockor. Och folk klär ut sig och målar sig själv på det här viset och så vidare. Och det här är då jultomtens kumpan i Holland. Och bakgrunden till den här, alltså stereotypa framställningen minst sagt, är alltigenom rasistisk, kan man lugnt säga. Det här är en film som jag också vill visa upp här som ett exempel. Och det här är en film som ligger nummer 3 på den svenska biotoppen nu. En oväntad vänskap, en fransk film. Den näst mest framgångsrika franska filmen någonsin. Jag ska inte gå in i handlingen, men jag kan säga så här mycket om den här filmen. Gå och se den om ni inte redan har sett den. Men det finns inte många stereotyper om svarta som inte förekommer i den här filmen. Det verkar rätt normalt. Och så ibland så smakar det med. Här känner ni till. Här känner ni till. Kina puffar finns fortfarande och köpa. Ingen slump förstås att den är gul och ni förstår vad gul betyder i termer av ras. Nogger Black, som den här debatten som Victoria här, kämpen Victoria, hjälten Victoria, satte igång. Hade den hetat något svart och inte haft de här graffiti-bokstäverna och associationerna, de här urbana associationerna som var återkommande i reklamen med direkta associationer till afroamerikanska och hispanic så här så kallade getton, om man så vill, eller urbana miljöer, i alla fall i USA. Om den hade hetat något svart och inte haft de här associationerna, det hade väl gått hem. Okej, men nu heter den något black. Varför är hela världen black? Och sedan, till råga på allt, så byter man ut en bokstav i något, så vet ni vad som händer då. Och sen så graffiti-bokstäverna. Ja, ni förstår, det här är ju minst sagt smaklöst. Men man uttalar sig, man protesterar och folk förstår ingenting. Alltså, fan, det här är ju bara trams alltså, vad ni håller på. Det här känner ni säkert till. Ni känner till det här. Och det finns ju alltså ingen... ingen godis, ingen mat, inga läckerheter där vita stereotypiseras och görs lustiga över på det här viset. Det finns förstås inte. Men det finns fullt av såna här exempel vad gäller svarta till exempel. Och vad i hela världen, hur ska man förstå det där? Yttrandefrihet, det har varit återkommande. Ni som kritiserar Tintin i Kongo. Ni som tycker att
det inte ska få finnas kvar på en barnavdelning som är för barn under 13 på ett statligt finansierat landets kanske mest främsta bibliotek mitt i centrala Stockholm. Ni håller minsann, ni är för censur. Detta är ett hot mot yttrandefriheten. Ja, det här, den här var rätt så kul också, någon Facebook-vän som satt upp den här. Man får väl inte censurera. Han ja, flyttade den bara några meter så här. Honom känner ni till, hoppas jag. Detta är Mamadou Diallo som anmälde den här slavaktionen i Lund som hets mot folkgrupp. Och ja, det var de flesta var ju oerhört, var ju oförstående för inför detta. Och inbegripet rektorn för Lunds universitet. Men han stod på sig, Mamadou Diallo, och utsattes för hot och hela hans familj terroriserades, barnen hotades till livet och så vidare. Häromdagen hovrätten över Skåne och Blekinge kom med den avgörande domslut i ärendet häromdagen bara. Och den här Dan Parker, ni har säkert sett den där bilden som framställer Mamadou Diallo som en bortsprungen slav med kedja runt halsen och så vidare. Han fälldes för det här. Och detta är första gången i Sveriges historia som vi har en fällande dom, hets mot folkgrupp mot svarta första gången. Och det här är en del av vad hur domen löd. Tingsrätten anser att det uttalande, jag kan inte läsa här, jag ser att det är vägen. har spridit i form av ja, affischer, kränkande och nedsättande för någonting. Personer, mörkhyade personer i allmänhet och inte enbart kan anses vara en kritik av åsikter framförda av Afrosvenskarnas riksförbund. Fråga är om gärningen är straffbar som hets mot folkgrupp eller om Dan Parks agerande skyddas av rätten till yttrandefrihet. Och ja, jag kanske inte ska läsa upp hela, men de tyckte att detta är en fråga om hets mot folkgrupp. Alltså. Enligt tingsrättens bedömning är denna affisch som Dan Park har satt upp i centrala Lund och i Malmö också förstås nedsättande och omotiverat kränkande och utgör således ett angrepp på mörkhyades rättigheter. Hans agerande kan därför inte anses skyddat av yttrandefriheten. Dan Park ska därför dömas för hets mot folkgrupp som åklagaren har påstått. Brottet kan inte anses ringa. Okej, gott folk. That's it. Kom igen, en högre applåd. Woo! Tack så mycket, Michael. Och nu ska vi raska vidare och få in vår panel här i den här diskussionen. Michael har gett oss en väldigt bra omfattande bakgrund och visat oss olika exempel som har skett händelser här i Sverige där svarta människor har framställts på ett nedsättande sätt. Och om vi bara vrider tillbaka till filmen Lilla skär, eller Liten skär av de små brokiga, så tycker jag att det är ganska bra att få en respons från vår panel kring hur ni ser på den här representationen av Lilla hjärtat. Ska vi kanske börja med Ketimbo? Ja, jag ska väldigt kort. Det är en blackface. I will speak in English and I'm not going to be so short, I'm sorry. But I thought first when I saw it, I thought when I saw a clip, oh, it's cute.
And I think this is the danger of this image, is that it is an image, a contemporary reinterpretation of an historical denigrating image of a black child, that it is stylized in a way that might confuse many people. The sounds are cute, the kids are cute, they are doing a lot of appealing things, for especially for a child, and I think this is the danger of this image. And what this little heart says is that the black, or insert itself in the history of representation of black, little black girls as half monkey, half whore. We are neither a girl, neither a boy. We are sexual objects or little troublemakers that come in the picture to destroy the nice atmosphere that is created by the little pink that is so sweet and pink. And I think this is the danger with this picture. It's also this denial of humanity. Yeah. Thank you. Yes. And since I'm the moderator, I can always go in and talk. That is the best thing. And I just want to connect to what you said about that little heart, lilla hjärtat, is a girl, you know, and you have to see it from that perspective, because if you put little heart and compare her with lilla hjär, then you can obviously see that how race and gender intersect. You can see that lilla hjär is obviously very feminine, very cute, very sweet, and lilla hjärtat is, you know, in this scene that we saw when they are having gymnastics, lilla hjärtat didn't even have her, you know, a top on. She had her, she had only trousers on and no top on. And I've never seen, you know, children in doing gymnastics without any top on. You know, she was half naked, and you could wonder, is it a boy? What is it? What's happening? I was quite disturbed by that, because that means that black girls watching the movie get very marginalized from identifying with that black figure. Who wants to identify oneself with a figure that is so grotesque, while there is another alternative, this cute little pinky girl in her little ballerina skirt that is also pink. So, okay. I just wanted to add what you're saying, that when I saw this clip that I hadn't seen before, I realized that she is also portrayed a little bit like a Hottentot. She is the only child who has breasts in the four of them, and she always has a shape in her bum when she moves. So it's this stereotype of the black woman with a big bottom and with breasts when they're so young. So I'm going to ask Ellen to come in with a comment, and then we'll have Josette come in with a comment. Ja, jag tror jag befinner mig någon annanstans i det här, för att jag har bott 20 år i Danmark, och jag känner att det här är den kulturkamp som fördes i Danmark i 10 år under Dansk Folkepartis ledning och den högerregering som var, och i kölvattnet på den, alltså de konstnärliga uttrycken som finns är ju ofta ett uttryck för den tid vi lever i. Så att jag är inte alls särskilt förvånad över att det dyker upp så många olika uttryck som du har visat här nu. Och det man kan bemärka är ju kanske att det går väldigt mycket på afrikaner. Där i Danmark gick det väldigt mycket på muslimer. Och det handlar nog, det tror jag, att om man är forskare eller något, så kan man se att det har att göra med hur, på vilket sätt man hanterar rasism i Sverige. Och min föreställning är att den är väldigt anglosaxisk och väldigt fysiskt förskräckt. Varpå jag tycker att man i Danmark kanske är med, man är inte lika konsekvent. Man är inte lika, man kan rösta på Dansk Folkeparti och så ha en bästa kompis från Eritrea utan att ha problem med det. Men det, här känns det ju mer som om att man kan vara väldigt fysiskt äcklad av ras.
Och därför så tror jag också att det finns en rasifiering eller en rasfixering här som gör att det just går på afrikaner, de uttryck som kommer. Det är min så här, hemmagjorda analys av Sverige. Och min känsla när jag såg det här, då, nu har jag inte sett filmen, men det var ju mest att vi har några av de där böckerna hemma och jag och min dotter sitter och läser dem, och så helt plötsligt så inser man ju, eller den här tillhörigheten som fråntas en, och som ska jag då sitta och argumentera för mitt barn varför vi inte ska se den nästa boken eller den nästa filmen. Alltså ska jag sitta och förhålla mig till varför det nu, varför jag nu går in och gör censur, eller ja, det är ju mest att man blir väldigt besviken eller ledsen, eller att man känner att man fråntas en tillhörighet och sen författare. Det som jag tycker är väldigt intressant i det här, det är mycket mera hur hanterar vi detta? Hur, för att konsten kommer att poppa upp med det här är bara början, säger jag bara. Jag anar inte vad som kommer. Det är min känsla. Och jag tror, och jag menar verkligen, det kommer komma otroligt mycket mer. Och det gäller verkligen att strama ihop ballarna, som man säger på danska, spänna skinkorna och göra sig redo för en fight. Och jag tror att det är väldigt viktigt att man mobiliserar sig bortom bara debatt och artiklar, utan att man verkligen fysiskt tar ansvar för det som komma skall. Annars så kommer man uppleva en rejäl backlash. Josette, är du med oss här? Yes, are you here? Here. Can you hear me? Yes, we can hear you. Well, what do you think now that you have been sitting there all alone in Kiruna? welcome in the discussion, Josette. I'm a bit speechless, to be honest. It's quite useful to be alone in Kiruna. Listen to all of this. First of all, I wanted to extend my thanks to everyone who's helped to organize this. Affirmative action is necessary. Det räcker nu. Det räcker. It has been the most appalling year in Sweden. I can't hear your applause, but I'm going to keep talking because it is quite difficult through Skype to have the interaction, but det räcker nu. It has been the most extraordinary year in this country. Extraordinary. The list that you gave off at the beginning, Victoria, and the brief discussions that my peers and colleagues have been adding to that. Det räcker nu. How is this possible? My first question is what happened, because I'm not only chairman, but I'm an artist and director myself. What was the discussion when they had their brainstorming? How did they sit in that room and discuss this? What did they think? What color paint did they discuss for that little black character? How did they think about this? What are the children who watch that film supposed to say to each other? What am I supposed to say to my son? What are our white colleagues, families, or friends supposed to say to their children? For me, Sweden reflects today the lack of education, the lack of acceptance of a colonial history, the lack of courage to deal with some of these things. And we have represented on this panel today many, many knowledgeable people, and there are many more across Sweden who have been here and will continue to be here to offer up knowledge, strategy, and perspective. And why that has not been incorporated into the discussions to this point is shocking. I'm born in the United Kingdom. I will not reference that too much because it's too easy. But there are images that have appeared in this country over the last year where people would have been sued. Sued. Sorry. They would have been taken to court. Finally, I only wanted to add in terms of comment that we must educate. If the education had been in this country, if it had been there, were in our schools in Sweden, in our universities, if the education of Sweden's history had been there, that cake would never have been cut.
And if it was cut, they would have known what to do with it afterwards. Those are my reflections at this point. Thank you so much. And do you want to have a comment there, Michael? Or we can move on to the next question. Because we, as usual, we are always stressed about time. And there are a lot of things going on in our minds right now. But one of the excuses or arguments used having this black figure in Lilla Huar is that it's a way of, you know, representing, you know, a way of showing the multicultural Sweden, and that, you know, how are we otherwise going to represent children of other colors if we don't, you know, take a step to start doing that? And by having this discussion, it can be a backlash whereby artists don't dare represent black children in films, for example, because of fear of being accused for being racist. What do you say about that, Kitimor? Jag skulle vilja börja från början och säga att en sak som jag tycker kanske det största problemet är att i Sverige så har vi fått saker väldigt mycket om bakfoten. Vi tror att frågan om rasism handlar om en kamp mellan rasister och icke-rasister. När frågan om rasism är en kamp mellan vita människor och icke-vita människor om makt och privilegier. Och det där är väldigt viktigt att ha i tankarna när man ställer alla de här frågorna, alla de här funderingarna. För man verkar som folk är så här förvånade över varför händer de här grejerna? Varför gör vita människor de här representationerna? Varför bryr sig vita människor inte om det här? Det här är en form av privilegium att kunna syssla med det här. Och om man jämför med kvinnors kamp så har de aldrig inbillat sig att det är en kamp mellan feminister och icke-feminister. Det är en kamp mellan män och kvinnor, och män gav ingenting gratis till kvinnor. De fick kämpa för rösträtt, och män kom med konstiga argument för att de inte skulle ha det. De fick kämpa för allt de har, och på samma sätt måste vi också göra det som inte är vita. Och det här är inte en moralisk fråga. Det här betyder inte att vita människor är onda eller goda, utan det betyder bara att de inte lever vår verklighet. Och kan inte ta vårt perspektiv, utan vi måste ta det själva. Och det är därför som det bara är icke-vita människor egentligen som kan driva de här frågorna på riktigt. Om vi börjar fatta det där så vet vi i alla fall att man kan inte bara gå runt och säga att man är antirasist. Alltså antirasism i Sverige betyder ungefär någonting till med att man tycker att alla människor är lika mycket värda. Och det är redan inskrivet i svensk grundlag, och det är redan taget av alla. Det är inte det frågan handlar om. Antirasism, där det är människor som utmanar vita privilegier. Och det är det väldigt få vita människor som gör. Precis som det är väldigt få män som utmanar manliga privilegier och patriarkatet. Det är inget konstigt med det. Men i Sverige vill vi väldigt gärna ha den här idén om att antirasism är någon sån här kamp med, som, där vi alla liksom är med tillsammans mot Sverigedemokraterna eller mot någon enskild person. För att det är mysigt. Jag skulle kunna förklara lite djupare vad det beror på. Men det är mysigare så. Men det är en psykologisk grej. Icke-vita människor gillar det för att vi har en relation till vita människor som är lite så här, nästan som barnvuxen. Vi vill ha godkännande eller vad det nu är. Och vita människor behöver vad man på engelska kallar redemption. Någon slags förlåtelse, någon slags vetskap om att det inte är helt okej. Okay, men man vill ha liksom det här erkännandet från icke-vita människor. Och där är problemet. Och det är därför vi sitter ofta och har ett tilltal som riktar sig till vita människor, där vi ska förklara för dem varför det här inte är okej, varför det här är rasistiskt och så vidare och så vidare. Vita människor generellt, inte alla vita människor, men kommer att skita blankt i det, för de lever inte i vår verklighet. Vill man vara effektiv i det här så behöver man faktiskt börja avslöja vita människors, och de menar inte alla vita människor, men en väldigt stor grupp som vill ägna sig åt det. Man behöver avslöja dubbelmoralen i det hela. För att när det till exempel gäller böcker, jag kanske drar upp tiden men jag kör på. När det gäller böcker så, som Michael var inne på, böcker gallras hela tiden. På det här biblioteket, Kulturhuset, så var till exempel redan Tintin i Kongo bortgallrad.
Men inga kulturminister eller kulturbaron hade liksom uttalat sig och pratat om att vart är världen på väg och himlen var på att hunka in. För att den här gallringen gjordes av vita människor som tyckte att nej, men det här är lite för mycket. Vad som hände var att en icke-vit kille läste de här Tintin-böckerna och kunde läsa in mera i det här. Han med sina erfarenheter såg ytterligare rasism i det här, och han menade att i hans icke-diskriminerande bibliotek så ville han inte ha dem, så han flyttade dem till grannrummet. Då sjönk himlen in. Inte så mycket för att det skedde en gallring, för det sker hela tiden, utan för att en icke-vit person ville vara med i den diskussionen om vad som kan och inte kan gallras. Det är det här vi måste börja fatta. Det är det som frågan handlar om. Makten och privilegiet att vara med och definiera vad som är okej och vad som inte är okej. Det finns massor med böcker som ni skulle ha på biblioteket idag. Jag tänker till exempel på Frans Giftsvampen, som var en som gavs ut i Nazityskland. Handlar om Frans som går ut och plockar svamp med sin mamma, och hon visade för honom att det är svårt att skilja på giftiga och ätliga svampar, precis som det är svårt att skilja på judar och andra tyskar. Den här boken hade funnits i biblioteken idag om ingen har gallrat bort den, men någon har gjort det. Jag har så mycket jag skulle kunna. Jag tycker att det är väldigt viktigt att man ändå särskiljer diskussionen när det gäller litteratur mot barn och litteratur för vuxna. Och som vi har sett här så är det så att barn socialiseras in i ett tänk väldigt, väldigt tidigt. Många av de här nidbilderna riktas mot barn genom att man har dem på glassar, man har dem på godis, man har dem på alla såna här områden där barn snabbt får en affektionstjänster i relation till föremålet. Och det här har man reproducerat, man nidbilderna konstant utan att reflektera över detta, såklart. Samma sak med Tintin i Kongo. Så många människor har läst den här tidningen utan att reflektera över egentligen vad den symboliserar, innebörden av den. Och många nu vuxna försvarar den för att det är en barndomsminne, men det är någonting från mitt barndom. Det är någonting jag gjorde. Jag var ju oskyldig. Jag var barn. Jag kan inte ta ansvar för det. Och att inte förstå hur reproduktionen sker. Hur man så insocialiserar människor att lära sig att konstruera sin vithet gentemot den andra. Och att det gör man väldigt, väldigt tidigt. Det finns ett systematik i detta. Och att sen inte kunna ta ställning nu och inse att det här måste sluta. Vi kan inte fortsätta reproducera vithet som moraliskt överlägsen, som bättre än alla andra grupper eller raser. Och att vi måste sluta. Att man inte går in i den kampen själv som en vit person och tar ställning för det, jag tycker jag är skandal faktiskt. Nu börjar panelen komma till liv här. Jag ska bara ge ett ord till Marco, för han har inte talat på ett tag. Jag ger micken till Ellen så länge. Jag tror jag vill följa upp på det du sa också om, för att jag känner också det här att var är det man ska rikta in sig, och jag är inte så intresserad. Jag känner att det finns en risk att om man fastnar vi konstnärerna så skjuter man över målet. Det är min känsla. För att jag tror att man måste gå efter det offentliga vita samhället. Att diskutera vad, alltså, varför gå in och ifrågasätta chefen på Kulturhuset är en mycket viktigare sak. Ifrågasätta politiken som går ut och uttalar sig politiskt i nyheterna och säger att de vill ha en värdegrundsrapport från Kulturhuset för att överhuvudtaget överväga om de ska ha pengar efter det här, för att de är inte en, alltså det är ju en armslängdsprincip, att de, alltså det här, att det finns och det här tror jag är otroligt viktigt, för det är det som är liksom den vita konsensusen, och det är den som, för att det kommer alltid att poppa upp konstnärliga projekt som är mer eller mindre bra och mer eller mindre provokativa. Jag kan lova er att jag såg otroligt mycket chockerande konst i kölvattnet på det här, för att det finns ju också en lust att provocera, om det är rondellhundar eller om det är konstiga teckningar eller vad sjutton det är.
Men jag tror att det är det offentliga. Man måste ifrågasätta den offentliga. Och jag har väldigt svårt att se hur man ska knäcka den. För att i Sverige finns det ju en godhet och en självförståelse av den här godheten. Och det är väldigt, väldigt svårt att ta hål på den. Och det gör ju att du kan... Här har vi ju en infödd dubbelmoral som vi har lärt oss i, jag vet inte, andra världskriget, you name it. Men det är liksom... Vi stödjer arabiska våren men vi exporterar vapen till diktaturer. Och vi stöder antirasismen samtidigt när det kommer en svart kritik av den vita feminismen så blir man närmast exkluderad. Och när man går in och kulturhusets chef är säkert också antirasist men han blir jävligt förbannad. Alltså, och det är den här, och det finns ett uttryck på spanska som heter no hacerse sueco. Och det betyder sluta uppföra dig som en svensk. Och det är något man säger till barn, vilket betyder sluta spela dum eller sluta slingra dig. Och det här uttrycket tycker jag säger allt om hur vi hanterar vår godhet, för den är godtycklig. Och någonstans så blir vår uppgift att försöka hålla kvar en slags konsekvens och säga, hallå, säger du det där så ska du också... Alltså det står i alla myndigheter, i alla kulturella institutioner så står det, jag vet inte, det är så jävla korrekt, det står om mångfald, det står om allt möjligt, det är liksom därför man kan toppa alla de här internationella listorna. Men går du in och frågar liksom, hallå, varför skickar du iväg som man gör, det står till och med på första sidan i alla danska tidningar att helt plötsligt så fick han ledigt. Helt plötsligt så fick han, så nu är han hotad. Alltså det är ju också, alltså det, för det är en armslängds grej att du har en chef som går in och overrular. Och så ifrågasätta honom och säga, varför var det fel? Varför var det inte fel i Brooklyn och i USA och i England? Varför var det fel här? Mm. Fråga honom. Ja, Katinba. Jag ska gripa tillfället och göra något som jag tror är väldigt viktigt. Och det är, alltså när man är utsatt för förtryck, då måste man ju visa att förtrycket är fullt av dubbelmoral, att kejsaren inte har några kläder. Och jag har två exempel här som är väldigt aktuella. Och det gäller, en är ju DN-redaktionen, den här väldigt vita redaktionen som har varit väldigt mycket ute och... Man kan säga att de skapade den här nyheten om kulturhuset på egen hand med sina Twitter-vänner och så vidare. Men de har ju då klivit fram som den här yttrandefrihetens förkämpar. Och nu är det ju så här att nu när det drabbar svarta, då är det ju bara roligt. Men när det till exempel drabbar grupper som betyder någonting i Sverige och betyder någonting för DN, som till exempel svenska judar som i alla fall sedan efter andra världskriget av mainstreamen upptagits som en del av vitheten. När samma DN hade en stripp i den här Rocky, heter han, den här Rocky-strippen som serien, så censurerade de sig själva en gång. För då var det en stripp som Martin Kellerman hade gjort där Rocky säger i en ruta: jag jobbar i alla fall bra när jag är olyckligt kär och bedrövlig. Jag börjar misstänka att det är judarna på Bonnier som ligger bakom att alla tjejer jag faller för är elaka. Och detta ökar min produktivitet och således deras kassaflöde. Den här strippen tog DN Kultur ner från sin sida på internet väldigt snabbt. Och så säger Björn Wiman, chefen på DN Kultur, att den innehåller ett helt omisskännligt antisemitiskt uttryck. Nämligen att judarna på Bonniers gör vissa saker för att tjäna pengar. Då kan man ju undra om den här Tintin som de vill att barn ska läsa inte innehåller en del omisskännliga rasistiska uttryck. Men det tycker ju inte DN. Och det är ju en sån här exempel på dubbelmoral som bara handlar om att det drabbar svarta svenskar. Och en till exempel är den här debattören som gillar att sparka in öppna dörrar, Alexander Bard. Som var med och organiserade den här Makode Linde blackface afromantics grejen för yttrandefrihetens skull i Kungsträdgården här nyligen. Den här mannen, när reggaeartisten Sissla kom till Stockholm, som är känd för en hel del homofobiska uttalanden, han ordnade Twitterkampanj och demonstrationer mot Sissla för hans sätt att uttrycka sig.
Och när den här, han lyckades få den här konserten i Stockholm stoppad, men den flyttades till Slakthuset i Malmö. Och då efteråt fick han uttala sig, och Alexander Bardin, homosexuell man då. Och därför tycker han att den utsattheten som drabbar HBT-personer är, har värde. Och då säger han så här: det är fruktansvärt det det gör. Hade man behandlat en annan grupp på det här sättet så hade hela Sverige kokat av ilska idag. Sissela har upprepade gånger gjort låtar om att han hatar och vill mörda homosexuella. Och han har uppmanat till att mörda homosexuella. Han ska inte stå på en scen i Sverige överhuvudtaget, säger han till Nöjesbladet. Och då kan man ju använda en del av Alexander Bards kritik mot honom själv. Men Alexander, bara för att man lyssnar på en låt går man väl inte ut och mörda homosexuella och liknande. Men i alla fall, vad jag vill visa är att de här kulturmänniskorna, de är hycklare liksom. Och de är präglade av sin vithet, och de kommer aldrig liksom komma ut för oss. Så är det bara. Josette, som är inne i kulturvärlden. Do you have any comments about, you know, the cultural elite in Sweden and the absence of any critical perspective on what's going on with these black representations that are racist? Yeah, I've got a lot of thoughts about that, but I know you're short on time. I wanted to throw in a few comments and hopefully to cover that ground. I know you're going to talk a little bit about things like the pictures that we see of ourselves. In a country that is, as far as I'm concerned, still in at a level of ignorance and stupidity, maybe that's a better word, but at a country when Sweden is at that level, the continued showing of images of us killing each other, committing acts of violence against each other, stealing mobile phones, when that is the only image that is being shown about us and no other, then we are continuing to fertilize a racist perspective of who we are. I think when it comes to artistic expression, this idea that the artist is free to do what they like, sometimes I think that the artist's freedom is a kind of shield for bad art. I think sometimes it's a shield against actually creativity that's oppressive and offensive, and that sometimes it's a cover for artists that are actually unpoliticized. I had a discussion with an artist here in Kiruna I was working with, and the reaction was that we should allow artists free reign. I wonder how many Mohammedan technique we need. How many do we need? Where are the artists actually standing by their work? The artist free expression, I have a big question mark about. I think it's a cover for something. Yes, the artist must be free to express, but they must also be prepared to stand by what they do. And also as well, there is a gross assumption that the art that is being produced in this free expression is landing in a country that is ready and able to discuss it. Sweden is not ready and able to discuss it. I think, as Ellen was bringing up, we need to be much more artistically aggressive about what is being produced. And I sit in one of the biggest institutions at the moment, which is Riksteatern. We have to be much, much more creatively aggressive to say, this is what is not being seen. This is what is not being heard. These are the voices that are missing. And these are the same, which is my circle at the beginning of this discussion, is about education. This country rests on a lack, deep lack of education. When is the line too much? When does the artist cross over the line? When death is included, when someone dies because of art, where is that line? We can look back through history and see where that has happened. For me, that's where the gränsa comes. Thank you. I want to know what happens to the... Okay. There are some problems with the technology right now, but we can move on to Elisabetta. Elisabetta, what are your reflections so far? And after Elisabetta has spoken, then we are going to open the floor for the public. Would you want to say something as well? Okay. Elisabetta, Michael, Ellen, before the public comes in? No, it's okay. Okay, and then the public can come in. I think that this is not just a lack of education. I think that this... if you put in an historical perspective of what images of black people in the West have contributed to a project, a grand narrative of white supremacy, of domination of the world, of black holocausts perpetrated in Africa and in places where black Africans have been taken,
These images that come from the Middle Ages, the black devil, the vilification of darkness and blackness, made possible a black Holocaust that up to today is widely silenced, not talked about very often, not given much importance. This is not just about education. This is about unrooting a sense of entitlement, a sense of white entitlement to have a voice that is heard by everyone else. And that's what I mean. That's what I mean by education, to know all of these things. Thank you. Michael? Ja, jag håller med om att utbildning är oerhört centralt, och också att tala om såna här kulturyttringar och så vidare. Men vi får också tycka att det är viktigt att man har ett mycket brett perspektiv vad gäller det här, inte minst med tanke på politiska åtgärder och så vidare. Och att dels säga att det här mönstret som finns i Sverige, alltså vad gäller vem som diskrimineras och vem som inte har problem med diskriminering och vem som diskrimineras i vilken omfattning och så vidare. Detta är ett mönster som är återkommande förstås i Europa. Överallt i Europa så är det så att de som diskrimineras mest är svarta och romer. Detta är välbelagt. Och samma mönster återkommer i de före detta europeiska länderna. Och här så talas det om lika villkor, alla människors lika värde, och det är vi ju förstås alla för. Men frågan är, hur når vi dit? Och hur når vi dit, inte minst vad gäller politiska åtgärder? Det kom ut en rapport av Europarådets kommission mot rasism och intolerans, kom ut häromdagen, sin fjärde rapport om Sverige, där de bland annat understryker behovet av att vi i Sverige fortsätter intensifiera vårt arbete för allas lika rättigheter och möjligheter. Och det är klart att till exempel svarta afrikaner här i landet har lika rättigheter i en formell mening, men inte i en reell mening. Och det är förstås så att Sverige har antidiskrimineringslagar och omfattande sådana. Kanske bland världens mest omfattande antidiskrimineringslagar. Det är dock en antidiskrimineringslag som har uteslutit grunden, diskrimineringsgrunden ras finns ju inte med längre. Utan nu är det endast etnicitet som gäller, och en underavdelning är då hudfärg. Hudfärg och ras är inte samma sak, och man kan inte ersätta det ena med det andra om man nu så talar om samma sak. Bara en kort sak här. Jag vet att vi inte har mer än en kvart kvar här. Men så att det här med antidiskrimineringslagar, alltså det räcker inte alltså. Antidiskrimineringslagar i det här landet, det är tandlösa. De är tandlösa. Jag tror förra året så var det 12 stycken fällande domar vad gäller etnisk diskriminering i Sverige, varav eller en fällande dom, tror jag, var 11 förlikningar alltså. Och detta är då, och detta ska bita på en situation till exempel där det är 2-6 gånger svårare för någon med Mellanöstern bakgrund att bli erbjuden ett jobb enligt en undersökning som gjordes av Integrationsverket i 2006 med så kallad situationstesting. Vi behöver fler, mer positiva politiska åtgärder än antidiskrimineringslagar. Vi behöver omfattande sådana för att få bukt så långt det går med det här problemet. Och det tycker också den här nya rapporten som kommer ut här om dagen. Jag säger bara kort. Som moderator måste jag få bestämma här. Fortfarande är det jag. Bara kort tillägg till det du sa, så kan man också säga, så är det bra att veta att 20% av alla rasistiska hatbrott i Sverige är afrofobiska hatbrott.
Alltså hatbrotten mot afrosvenskar ökar i det här landet. Och det tycker jag man bör fundera över varför det är så. Ellen. Jag vill bara kort säga att jag tror att det är jätteviktigt i den här. För jag ser det som en tendens i en tid. Och jag tror att det är jätteviktigt att vi, även om det finns stora skillnader i hur diskrimineringen tar sig uttryck, vem som har drabbats mest, på vilket sätt folk drabbas mest, så tror jag att det är väldigt viktigt att förtydliga att det är otroligt många grupper som upplever den här backlashen just nu. Och det gäller HBTQ-personer, det gäller frågan om klass, det gäller frågan, många frågor. Och därför så tror jag att det här med att jag tror att det är väldigt viktigt att i den här intersektionaliseringen att snarare stå samman och kämpa tillsammans och öka en slags solidaritet i varandras kamper än att markera en skillnad. Vi får ta publiken. Eller nej, kom in. Ja, jag tar publiken. Jag vill bara tillägga också att en grej man ska tänka på. Jag får ofta höra saker i stil med jag får ofta mejl av folk som skrivit mig, nu räcker det. På grund av det du har sagt ska jag rösta på Sverigedemokraterna eller liknande. Eller så får jag faktiskt höra av välmenande andra människor, vita som icke vita. Ja, men Kitty, när du pratar så där så skapar du splittring och folk blir arga. Och i båda de här grejerna finns det ett förmodande om att jag i mitt tilltal riktar mig till vita människor också. Och det gör jag faktiskt inte. Man måste ha det i åtanke när man värderar sånt jag säger. Vad jag menar i alla fall att Sverige är ett väldigt märkligt land när det gäller rasfrågan. För vi har ingen raskonflikt. Förstår du vad jag menar? Det finns liksom ingen konflikt. Det finns några som drabbas av en orättvisa och andra som har det bättre på grund av det. Men det finns ingen konflikt. Vi skulle behöva en konflikt. Alltså den här konflikten behöver inte bli våldsam. Det är bra att det finns arenor där den utspelar sig på, där man debatterar, där man agiterar. Men det måste komma till en konflikt. Alltså förstår du vad jag menar? Och vad är det man brukar säga? Jag har vita vänner. Men jag behöver inte gå runt och inbilla mig för min egen skull. Eller smickra dem med att säga att de är antirasister, de flesta av dem. För det är de inte. De utmanar inte vita privilegier. En del gör det, men det gör inte de flesta. Och eftersom jag förstår det här så förstår jag också att det är väldigt mycket upp till oss själva. Och ni vet vilka ni är, ni som sitter här, att lösa den här grejen. En applåd, kanske. Och det är, jag tycker att alla de här händelserna som har skett har lett oss till den här punkten. Och att den här konflikten kanske inte känns så hård som i USA eller andra länder. Men det här är en form av en svensk konflikt där man har verkligen synliggjort hur vithet är privilegierad. Och där svarta människor står upp nu och säger nej, enough is enough, det räcker. Så jag tycker att det finns en spänning, en konflikt. Och att vi i denna stund har det manifesterats på olika sätt. Vi sitter här svarta människor, olika perspektiv, och säger att enough is enough. Så att det finns en konflikt och många människor försöker avväga vilket håll ska de gå. De vill förstå, de vill veta. Men jag tycker att sluta rationalisera, sluta liksom backa upp varandra i den här frågan. Var och en måste göra sitt val och valet har en avgörande roll för framtiden. Så att det är dags att ta ansvar, tycker jag, i den här frågan. Nu ska vi släppa in publiken. Det är väldigt lite tid kvar. Vi har två mikrofoner. Mikrofon. Där är en mikrofon. Bara en mic? Ja. Okej. Okay. Om du inte ber någon springa på din tid. Oh, Josette. Sorry, Josette. It's okay. So sorry. I have to say to everyone, on behalf of Cinema Africa, on behalf of myself, actually, thank you for this discourse. Thank you. And I hope that you are able to use this day to move us forward. Yes. We must be educated about everything. Thank you, everyone. I have to leave. Enjoy the rest of your day. Tack så hemskt mycket, alla. Tack, tack, tack. Tack. Ja. Okej, då ska jag fördela ordet. Först har vi en hand där nere. Som du, sen Ulva, sen. Tack för jättespännande samtal. Alltså, jag hoppas verkligen att de här kamerorna funkar så vi kan sprida det sen väldigt. Så jag håller med om education och allt det där.
Jo, mitt namn är Louise Linnea och jag har faktiskt kommit upp med lite. Jag är så här verksamhetsledare nu för tiden för ett mediehus som heter Fanzingo. Och vi finns i Alby Botkyrka. Och vårt mål är som sagt att sprida de historierna som inte finns liksom, helt enkelt. Och ge röst åt de marginaliserade grupperna, unga som ja, andra grupper som vi har redan pratat om. Jag är även vice ordförande för Män Fjämställdhet. Så jag tyckte er diskussion där om paralleller så här, var väldigt intressant som jag skulle vilja snacka om sen. Men min fråga är, och på tal om det du Victoria sa, om mångfalden även inom gruppen eller sådär. Så funderar på, finns det, eller på vilket sätt, jag vet inte hur det här samtalet kom till, jag missar också inledningen där, men jag tänkte, eftersom ni pratar om mångfalden av rösterna, de här rösterna av afrosvenskar eller andra icke-vita människor som jag har hört på radio bland annat och så här, som inte tycker att, vad heter det, Lilla Hjärtat eller, ja. Jag skulle bara vilja höra hur ni resonerar kring det. Jag menar inte att de måste vara alltid representerade, utan det är bara så här. Vad tänkte ni där liksom? Så. Bra fråga. Vi tar några frågor. Så kanske någon här kan hjälpa mig att skriva frågorna. Ja, bra. Ja. Han, först där. Först hand där borta. Okej, vi börjar med dig. Okej. Okay. Eftersom jag ändå gick lite. Ja. Jag heter Ylva Habel. Jag ska vara jättekortfattad eftersom vi har så ont om tid och jag skulle vilja mana alla andra också vara ohyggligt tidsekonomiska med resten av tiden vi har kvar. Så jag ska säga jättesnabbt att jag tror att det finns ett svar på den senaste frågan, och det är det att vi svarta i Sverige är väldigt dåliga på att solidarisera oss. Vi är väldigt dåliga på att känna kärlek för svarthet och att identifiera oss med den. Det finns inga som helst belöningar för oss i att identifiera oss med den här typen av problematik som vi har talat om idag. Bra kan man bara må om man ägnar sig åt sin egen karriär och struntar i rasism och tänker att det går bra för mig just nu, så jag behöver inte bry mig. Och det är sådana typer av aktörer som man nu letar fram. En annan kommentar som jag också ska säga väldigt fort är att om vi ska tala om kunskapsproblematik och vad vi inte kan här i landet, så är det väldigt viktigt att liksom separera vilken typ av kunskap det är vi behöver. Alltså vi har aldrig saknat kunskap om var de här stereotyperna kommer ifrån, och vi ska inte gräva ner oss i det förflutna för att utbilda vita svenskar kring vad det här handlar om. Vi har alltid redan vetat. Och det är därför vi har alla de här uttrycken i vår kultur. Det vi ska lära oss och varandra på alla breddgrader är strategier för att arbeta med detta. Det är det vi måste ju konkretisera. Tack. Hej, jag heter Kristoffer Laurin och jag skulle vilja be någon av er säga några pedagogiska ord om det här med vithet. För det verkar som att i Sverige så är det jättefarligt att prata om vithet som en diskurs och dela upp befolkningen i vit och icke-vit. Och istället så finns det en väldigt stark färgblindhetsdiskurs där vi på något sätt ska tänka bort rasismen genom att låtsas som att vi inte särbehandlar människor baserat på de här kategorierna. Men jag har märkt ett problem, därför att börjar man prata om ras, då reser folk ragg och säger att det finns inte raser. Och sen är den diskussionen slut. Och så pratar man om hudfärg istället, och då börjar de att prata om nyanser i huden. Och just det här som vi var inne på, att ja, men det finns folk från Mellanöstern som är jättevita. Eller judar, eller vad som helst. Så att det skulle vara intressant att se, eftersom att vi helt verkar sakna kunskap om det i Sverige, hur kan vi prata om det här på ett sätt som inte gör också att icke-vita personer värjer sig därför att man blir rädd för motsättningen, att den kommer upp till ytan. Därför att alla vi som har växt upp här utan att vara vita har ju ansträngt oss jättemycket för att få delta i samhället på samma villkor som de vita. Och helt plötsligt så kommer någon icke-vit och säger att du är inte vit. Ja, men jag har försökt vara det hela livet. Ja, jag förstår problemet. Okej, intressant. Tack. Ska vi ta de frågorna? Några repliker från panelen. Sen tyvärr måste vi avsluta den här diskussionen. Men jag vill bara säga att det kommer vara flera samtal kring det här, de här ämnena. Cinema Afro kommer anordna två samtal till nu under hösten, för det finns ett stort behov. Och jag fick också veta från kameramannen här att alla ni som har Twitterkonto kan ni twittra racism SE. Är det det? För att likea det här seminariet. Bara ett inlägg. Okej,
Panelen, nu har vi jättekort tid. Var och en för avrunda, avsluta, reflektera. Och frågorna var varför afrosvenskar... Vad var det? Ja, precis. Varför finns inte afrosvenskar som var... Ja, precis. Ja, det kan jag svara på väldigt snabbt kanske. Jag tycker att många av de afrosvenskarna som uttalar sig i den här debatten, som tycker att det är bra att kallas för nigger, som tycker det är bra att ha blackface, är bara tokens helt enkelt. Och de är bara där för att försvara makten och inte, vill inte ha en förändring. Jag tycker det är väldigt, väldigt beklagligt. Och om vi ska kunna röra oss framåt i den här diskussionen så behöver vi afrosvenskar som faktiskt tar det här problemet på allvar. Och vi reflekterar på det på ett värdigt sätt. Därför valde vi den här panelen. Så nästa fråga. Håller ni med? Någon? Kanske? Okej. Okay. Nästa fråga är vithet. Svårigheten med att diskutera vithet i det svenska samhället. Att det blir någon sorts uppdelning mellan raser. Rasbegreppet. Problematiken med det. Ni får fundera på det och kanske ta med det i era slutrepliker här. Och nu har vi exakt några minuter. Vill Elisabeth börja? Do you want to start? I think whiteness is a cultural project and an historical and political project. There is never going to be an easy way to discuss race, not in Sweden, not anywhere, and specifically in a place that is so colorblind. Like Sweden, or the rhetoric is colorblind. We talk race all the time, but we don't name race, which means that the problems of marginalization, alienation, privilege remain untouched. So I think there's not going to be an easy discussion. It's going to be a fight all the time. But race, of course, is, for me, an historical, cultural, and social construction. That depending on time and context can be defined in different ways. So Portuguese people, where I come from, consider themselves white. As soon as they move to Scandinavia, they're not considered white anymore. So. Well, lite kort om vithet. Alltså vithet är ju en position. Det är en privilegieposition i en hierarki. Där man får tillträde till makt och privilegier bara i kraft av att man är vit. Ungefär någonting sånt där kan man säga. Men jag skulle vilja säga till brodern som talade innan att det är klart att vita människor inte blir bekväma med att bli synliggjorda. Att man talar om vithet, det avslöjar den här positionen. Och det är därför vi ska göra det hela tiden och det ska vara obekvämt. Alltså att säga till oss att vi ska sluta prata om ras, människor som drabbas av rasism. Det är som att säga till kvinnor att de ska sluta prata om kön när de försöker bedriva en feministisk agenda och tala om personer istället. Det blir helt, det är kört på förhand, så fortsätt du med ditt och få dina ovänner. Jag har ungefär samma svar på den frågan och det är en utbredd missuppfattning i det här landet att termen ras refererar till biologi uteslutande, utan som man säger idag, ras är först och främst en social konstruktion och det är det vi talar om här. De många olika betydelser som folk får på grund av att de har ett visst ursprung, ser ut på vissa sätt och så vidare. Det är det vi talar om. Och som någon sa här, alltså det här med färgblindhet, det är ju retorik. Alltså. Det är ju inte verklighet. Alltså. Verkligheten i Sverige är allt annat än färgblind. Och kategorin vit, vara vit eller inte vara vit, är... Den mest, återigen som jag har sagt innan och flera andra, det är återigen den mest betydelsefulla grunden här i samhället vad gäller lika rättigheter och att behandla som om man hade lika värde som människa. Och jag vill bara säga, vi befinner oss i en kulturkamp. Grip den, se till att det här inte blir ett backlash.
organisera er, självorganisera er. Jag kan bara säga, under de 10 år i Danmark, landet var i uppror. Ni kanske inte såg det, men staden brann. Folk var rasande, det var demonstrationer. Vissa var varje vecka, vissa var varje månad, vissa var det 20 000 på. Det var glassplitter och det var eld och det var aktioner och det var konst och det gjordes allt möjligt. Folk jobbade hela tiden. Jag tror att det är väldigt viktigt att alla försöker tänka. Det är väldigt bra med artiklar, det är väldigt bra med tidskrifter, det är väldigt bra med debatter. Men det är väldigt bra att agera fysiskt så att vi känner igen varandra på gatan. Så att vi kan hjälpa varandra i varandras projekt. Jag ska bara säga. Bara som ett exempel på en konkret aktion så pågår det just nu en insamling, en namnunderskrift av forumet för föräldrar till afrosvenska barn. Håller på med en namnunderskrift och ska samla in 10 000 namn för att se till att Tintin tas bort från barnbiblioteken. Och det finns också på Facebook Not Your Motley Crew där man kan också skriva under namnunderskrift. Det är en jag måste nog gå på Facebook i alla fall. Gå på Facebook för nu måste vi tyvärr sluta. Jag vill bara tacka Biorio, en stor applåd till Sofie som har varit med och anordnat detta. En stor applåd till Cinema Africa som har varit med och anordnat detta. ABF har varit med. Och nu så ska våra paneldeltagare få presenter. Som tack för att ni har medverkat. Tack så hemskt mycket. En stor applåd igen till vår panel. Jag vill säga några ord innan jag tackar dem. Mm. Därför att sen kommer alla bara vimla omkring och vilja säga saker till varandra. Nu förekommer en slags annan kulturkrock. Och det är att vi har en full salong till som ska in innan en direktsändning 5. Så hur trevligt ni än tycker det är att prata med varandra. Ni måste gå ut och göra det. Fort. Tack så mycket allihopa. Därför tackar jag panelen nu. Thank you. Tack.